Så där. För vilket x-värde gäller att f av x är lika med g av x? Ja, det jag måste börja med att göra här först är att avgöra vad är f och vad är g och vad är h. Alltså vilka grafer är vad. Och då ser jag här att f av 0 är större än g av 0 och g av 0 är större än h av 0. Alltså så ska alltså den här räta linjens värde när x-värde är 0, vara lägst för h, näst minst för g och störst för f. Och då ser jag att den blå linjen, den skär ju y-axeln högst. Alltså måste det här vara mitt f av x. Sådär. Den som skär näst högst, är den här. Alltså det här är mitt g av x. Och den här då som är längst ner, det måste vara mitt H av X. Så där har jag bestämt de här tre funktionerna, då. de här räta linjerna. Då ska vi se. För vilket X-värde gäller att F av X är lika med G av X? Så F av X, det är den här linjen. Och G av X, det är den här linjen. Och den skärs är ju den där punkten. Och vad är x-värdet där? Jo, det är minus 3. Så svar här på första uppgiften x är lika med minus 3.